MDS är en diagnos som man fick ordning på ganska sent, långt efter akutleukemi och flera av de andra sjukdomarna. Och när jag började som läkare för 30 år sedan så fanns inte egentligen MDS-sjukdomen väl definierad, och det var därför heller inte någon forskning som pågick på sjukdomen. Nu är MDS ett stort forskningsfält både i Sverige, här på Karolinska institutet och sjukhuset, och i världen. Och en viktig sak att veta för patienter är att vi samarbetar internationellt. Alla de viktiga fynd som vi kommer fram till, de delar vi med våra kollegor, och de kommer alltså patienter till gagn i hela världen. För 30 år sedan så startade jag den nordiska MDS-gruppen. Och nordiska MDS-gruppen är en organisation där läkare och forskare med intresse för MDS samarbetar för att bedriva kliniska behandlingsstudier, prognosstudier och annan forskning som är viktig för att vi ska lära oss mer om sjukdomen. Vi har träffats 2 gånger per år under de här 30 åren och har genomfört ett mycket stort antal studier. När vi har gjort en forskningsstudie och kommit fram till någonting som är nytt och viktigt för patienten, så återförs det till det som kallas för Nordic Guidelines för MDS, det vill säga behandlingsriktlinjer för MDS. Och de riktlinjerna finns tillgängliga för både kollegor och patienter på Nordiska MDS-gruppens hemsida. För 25 år sedan då startade vi forskningen som ledde fram till att vi nu har EPO som förstahandsbehandling vid lägre risk MDS. För 15 år sedan så var vi med i den stora internationella studier som ledde fram till att vi nu har azacitidin för högre risk MDS. Idag så forskar vi på nya läkemedel som ska kunna hjälpa patienter med blodbrist när EPO inte längre hjälper och när man behöver ge kronisk transfusionsbehandling. Vi forskar också på läkemedel som man ska kunna använda när azacitidin inte hjälper eller när den behandlingen upphör. Vi forskar väldigt mycket för att förstå mekanismer för hur olika läkemedel fungerar vid olika typer av MDS. Och vi har ett stort och viktigt forskningsprojekt som syftar till att vi ska minska risken för återfall av MDS efter allogen stamcellstransplantation. På mitt labb, på Karolinska institutet, så arbetar ett 10-tal personer med att ta prover på MDS-patienter, spara dem i det som man kallar för en biobank och sen titta på dem i laboratoriet så vi ska förstå hur sjukdomen fungerar och hur den ska kunna motas eller förbättras med behandling. Det kanske största genombrottet i MDS-forskningen under senare år är att vi har fått betydligt bättre metoder att undersöka generna i MDS-cellerna i benmärgen. Vi vet nu att det finns ett 50-tal gener, eller lite mer än 50 gener, som återkommande bär på mutationer vid MDS. Det vill säga genförändringar som gör att sjukdomen uppstår. Vi har utvecklat metoder som gör att vi kan undersöka 50-100 gener på samma gång och till ett förhållandevis lågt pris får svar inom 2-4 veckor. Det här har gjort att vi har börjat förstå det som kallas för det genetiska landskapet vid MDS. Och vi börjar förstå vilka gener som är kopplade till en viss prognos. Ett antal av de här genmutationerna har visat sig ha en väldigt viktig prognostisk betydelse. Dels för överlevnad i stort, men också för hur man svarar på vissa speciella typer av behandlingar. Det kommer att ta ytterligare 1 eller 2 år innan vi i Sverige har ordning på den här diagnostiken. Många genmutationer innebär att patienten därmed får en sämre prognos och en högre risk för leukemiutveckling. Men det finns också andra mutationer som gör att vi kan säga till patienten att prognosen är god och att risken för leukemi är väldigt liten. De här mutationerna tillsammans med den konventionella utredningen kommer hjälpa oss att välja patienter för azacitidin, för cytostatika, för
transplantation och för behandling som ges till lågrisk MDS-patienter. Och vi kommer att ha en väldig nytta av det här i framtiden. Det här kommer att möjliggöra att vi kan arbeta mot det som kallas för personalized treatment, personriktad behandling. För patienten innebär det att vi har större chans att välja rätt behandling och vi har större chans att undvika att ge behandlingar som inte hjälper. Vi kommer också ha bättre möjligheter att följa upp sjukdomarna efter behandling, till exempel efter benmärgstransplantation. Och tillsammans hoppas vi att detta ska förbättra prognos och livskvalitet för patienter med MDS.